Hej på er! Nu har jag varit ute och rensat i mina pallkragar där ute på lite ogräs. Och det blåser, syns på min frisyr. Och nu har jag kokat två ägg till kycklingarna. Så jag tänkte att ni ska få se nu när de får sin frukost. De är så himla söta och de älskar att få mosade ägg nu. De har foder hela tiden, sån här startfoder för kyckling. Men man kan ju lyxa till och ge dem ägg. Vi ger dem det två gånger per dag just nu. Så jag tänkte att jag ska mosa dem och så får ni följa med och ge dem det. Man kan ju tro att de inte har fått mat på 100 år. De har mat där, men det är säkert inte lika gott som detta. Och ser ni hur de växer? De blir stora ju. De får fjädrar på vingarna. Det var något gott! Ja! Det var länge sedan jag hade hönor nu, så det är riktigt kul detta. Och sen man kan sitta och titta på dem i evigheter, de är så söta. Vad säger du, Ayla? Ja, du vill också vara med och kolla. Kolla! Ayla har sitt egna lilla spaningshål där. Ja, det är roligt, Ayla. Gud, vad de äter. Vad säger du, Ayla? Är det spännande? Här blåser satan idag. Jag är på väg till hagen för att hämta Saga. Nu när pappa kommer hem från jobbet så ska vi lasta henne i lastbilen och åka iväg med henne till distriktsveterinärerna i Svenljunga för att ultraljuda henne. Ropa, men de kommer inte, så jag får gå och hämta dem. De hör säkert inte, så blåser ju så mycket. Super 71 går som en dröm. Någon gång i vintras så kastade Saga, vi vet inte när, men lite besvikna när vi fick, eller ja, när vi insåg att det inte skulle bli någon bebis på henne. För det var ändå därför vi köpte henne, så vi kunde få en liten bebis på henne ultimat. Men nu har vi i alla fall laddat om och jag hoppas att hon är dräktig denna gången istället. Och här har vi fosterblåsa. Hon är 30. Det här yrket, Elin, man måste ha lite tålamod. Och att man går in på insidan. Kolla. Fantastiskt, här har vi. Om man tittar, man ser hjärtrörelse. Så har. Ser du hjärtat där? Grattis, Elin. Tack. Ja, det var roligt. Nu sitter vi på första parketet, ja. Med spadämmet. Man måste ta lite tålamod när man kollar på dem. För att om du går bara så här, i början såg jag ingenting. Så går du på den sidan, då har du dorsala denna livmoder. I och med att det är stora hästar, då måste du gå in med ultraljudet så här. Mm. Men nu är jag på den sidan, på dorsala, då ser jag ingenting här. Nej. Det kan man säga. Men jag känner livmodern halvt kontraherad. Mm. Så när jag går på andra sidan, här syns jättefint. Mm.
hjärtrörelse. Det stämmer precis. Från dag 22 då kan man stå hjärtrörelse. Så det stämmer precis. Det var 21 dygn i söndags. Perfekt. Ja. Duktig Saga. Ja. Präktig Saga. Fint. Nu är jag och kollar till hästarna ute på betet. Det var igår vi flyttade dem hit och bara åker hit och kollar läget så att de har det bra. Hästarna! Hej! Kom då! Hej! Regnar det på er? Ser ut att ha det bra. Vad säger du, Unia? Ja. Kommer smickra och tjura med. Ja. Så det smickrar det mörkaste där till vänster. Och så är det vänta. Och Unia. Ni är fina.